land som Sverige, precis som de andra europeiska länderna, kommer att gå in i en befolkningsutveckling där vi kommer att behöva invandring. Det kommer att vara absolut nödvändigt. Det man ser i den här genomgången det är att ett försök att göra nettoberäkningar av immigrationen i bland OECDs medlemsländer. Och vi ser att för nästan alla länder så är det en positiv nettoeffekt som innebär att även om man har kortsiktiga fluktuationer i det här för vissa perioder så blir det större kostnader när det kommer stora grupperingar. Men ser man det över tid, här ser man på en period mellan 2007 till 2009. Så är eller finns en ekonomisk fördel av invandring i nästan alla utvecklade industriländer. Sverige ligger till ungefär i mitten på den här rankinglistan. Och då ska vi också tänka att vi under den här perioden har tagit emot många flyktingar som kommer ifrån länder där man har en kanske större startsträcka än vad man har än man skulle komma ifrån andra europeiska länder. I stort sett alla länder så är det en nettointäkt. Och när man gör en skattning för de skandinaviska länderna fram till år 2020 utifrån den nuvarande invandringsvågen så säger man att bruttonationalprodukten kommer att bli 2 procentenheter högre än vad den skulle blivit utan den här invandringen som kommer nu. Och det motsvarar 100 miljarder på årsnivå, vilket är klart högre än kostnaden. Redan idag så har vi stora effekter på intäktssidan. Sverige växer bland de snabbaste länderna i Europa, eller kanske Europas snabbaste tillväxt. Och en förklaring är det här också att den stora invandringsvågen som har kommit under den senaste tiden har haft positiva effekter på en rad olika områden inom både tjänstesektorn och tillverkningssektorn. IMFs Sverige-rapport från 2015 fokuserar den europeiska flyktingkrisen och handlar om den på en rad olika aspekter. Och då går man igenom vad forskningen talar om, vad man behöver för att förbättra integrationen. Man diskuterar vilken roll som lönerna har, man diskuterar vilken roll som statliga stimulanser har, man diskuterar vilken roll som utbildningen har. Och så utifrån åtta olika kriterier, tror jag att det är, så har man rangordnat EUs 28 medlemsländer utifrån vilka som är. Utifrån specifika förhållanden, hur ser sammansättningen på invandringen ut, hur ser arbetsmarknaden ut och så vidare, så rangordnar man vilka som har den bästa och vilka som har den sämsta integrationspolitiken. Och då hamnar Sverige på en tydlig första plats. Vi ser ju mycket av hur problemen är, vad vi har problem med att lösa många integrationsfrågor. Men vad vi kanske glömmer bort ibland är att vi är faktiskt ganska duktiga på det här. Och jag känner mig att jag har en uppdrag som forskare att också visa att detta är faktiskt lönsamt för oss.